Hej allesammans och välkomna tillbaka till en ny video på min kanal. Idag så ska vi dyka in i massor av saker från Makeup Mecca. Och vi ska favorisera lite bas idag för att det finns så mycket nya släpp från Makeup Mecca. För er som inte vet så är ju Makeup Mecca ett norskt superbilligt sminkmärke. Och de släpper så mycket kul. Det här är de sticken som ni har framförallt tjatat hål i här under min semester. Att ni vill att jag ska testa. Det här är deras Dewy Dream Face och Body Stick. Det är som bronzer, rouge och highlighter. Utöver det så har de släppt lite så här setting spray, en Hollywood Flawless filter från Charlotte Tilbury Dupe. Vi har också bronzer, rouge, highlighter i de här Shein dupesen typ. Och vi handlar ju inte på Shein. Så, I'm very excited. Jag kan ju inte jämföra med dem, men jag kan säga om de är bra eller dåliga. Jag kanske inte kan testa allt i den här videon, men jag ska testa swatch och så vidare. Jag har också ett svart blush som är pH-reaktivt, med andra ord, när du lägger det på huden så blir det rosa liksom, anpassas efter sitt pH-värde. Jag har en liten ny lip oil, jag har också en liten glow produkt, setting spray som sagt. Vi har en hel del och idag tänkte jag att vi skulle testa nyheterna ifrån Makeup Mecca tillsammans. Jag älskar Makeup Mecca, de har så mycket roliga produkter. Det är inte så länge sedan jag gjorde en Makeup Mecca video, så jag har inga, det fanns inga nya ögonprodukter som inte jag hade testat innan, så jag gjorde ögonen innan. Och nu blir det lite reklam för min egen kollektion, för att jag har ju nu i somras släppt en egen kollektion tillsammans med LO Cosmetics. Och jag har den på ögonen idag. Jag har bara Harley som är döpt efter min hund, och Skata som ni har döpt, fast ni inte visste det, på ögonen. Väldigt simpelt. Hela kollektionen, det är också ett rouge och ett läppstift, finns att köpa på lokosmetics.com. Finns också på Kix i en del butiker, men det mesta är slutsålt på Kix. Så lokosmetics.com är det. De skickar från Stockholm, inga knösligheter. Men nu ska vi i alla fall hoppa in i den här Charlotte Tilbury, tänkte jag säga. Det ska vi inte göra. I Makeup Mecca himlen här då. Och jag har också tagit fram en foundation för att jag vill, eftersom jag ska ha den där Hollywood Flawless dupen på mig, så vill jag ändå ha något lite foundationigt. Och det här är min favorit foundation just nu ifrån Makeup Mecca. Det är deras Soft Tint Serum Foundation. Den är sjukt bra. Jag tror att Soft Light kommer att vara bra. Alltså nu när jag har varit på semester så har vi varit så otroligt mycket utomhus, så jag har faktiskt blivit lite solbränd. Och då kommer några till mig tänka bara, solbränd, du är ju blekare än spöket Laban. Men jag blir inte mer solbränd än så här. Det här är väldigt mycket för att vara mig. Gumman håller sig i skuggan så mycket hon kan och använder solskydd. Det borde du också göra. Okej, okay, nu ska vi se. Vi börjar med den här tror jag. Det här är alltså Pure Glow Filter. Och jag köpte den i färgen Light. Och det här är alltså, är det också en sån här eller? Ja, ah, det är en sån här. Det här ska alltså vara en dupe på Charlotte Tilbury's Hollywood Flawless Filter, som jag har använt enormt mycket i enormt många år nu. Alltså jag kommer ihåg när den släpptes, alltså på dagen vi satt och väntade på att den skulle släppas liksom. Långt innan Charlotte Tilbury var supercoolt. Den videon finns på min kanal för övrigt, någonstans långt bak. Älskar Charlotte Tille. Och vi ska se om den här är något att ha. Den här kostar en bråkdel av priset. Alltså när jag beställde, Makeup Mecca har mycket kampanjer, så jag kan inte säga, jag ska försöka klippa in de riktiga priserna här i bild nu när vi redigerar. Oj vad lik. Oj jävlar. Det här är första Charlotte Tilbury dupen som verkligen är lik. Alltså de flesta brukar vara lite för highlightiga lite så. Men hur som helst, jag ska försöka skriva in de riktiga priserna. Men jag beställde en del saker, bland annat de här sticken, för det var typ så här new product, 30 spänn. Så om man håller lite utkik på Makeup Mecca, du vet, så har de svin ofta så mycket bra så här typ kampanjer, och reder det typ så här, köp 10 produkter för 200 spänn. Och det är alltid några av deras bästa produkter med i erbjudandet. Men givetvis så är det ju ett sätt för dem att röra på produkter. Men jag älskar i alla fall Makeup Mecca. Den här är så lik. Light är väldigt väldigt lik i färgen också. Fair, som jag använder ifrån Charlotte Tilbury. Otrolig lyster. Det här då är ju en typ av produkt. Nu vet inte jag exakt vad Makeup Mecca liksom så, vad ska man säga, rekommenderar att du ska använda den som, eller vad man ska säga. Men Charlotte Tilbury är verkligen en multifunktionprodukt. Du kan ha den som highlighter, bara glow under, primer, blanda i din foundation. Många använder den här typ, om man bara är en typ en concealer kind of girly eller boy eller vad det nu är, så liksom använder man bara det här på hela ansiktet, och sen concealar man det man vill. Och det är jättemånga som tycker om det. Men det här måste jag säga, jag har alltså testat i den här lådan överst här, har jag säkert 10 Hollywood Flawless Filter dupes. Men ingen tror jag, vid första applikation vill jag säga, jag har inte haft den här på mig hela dagen.
varit så här lik. Alltså den är så lik. Den är lik i konsistensen. Den är lik i lysterformen. It's a really good one. Vi hade ingenting mer nu va som ska under, nej. Då slänger jag på skin tinten då. Och jag tror som sagt att soft light funkar bra. Jag behöver inte, oj. Jo, jag tror att den funkar bra. Den är inte perfekt, jag brukar som sagt inte, jag har inte så många foundation som är så här mörka i min personliga kollektion om man ska säga, som inte är en makeupartistig foundation. Och ja, den är lite ljus till och med. Men ja, I'll make it work. Jag gissar att vi kommer att ha hella mycket bronzer eftersom vi ska testa typ 12 stycken. Så jag jobbar bara in den här och så får ni se hur den ser ut. Men den är otroligt lätt på huden. Superfin förpackning. Supersmidig förpackning. Älskar den här lilla, ska man säga, den här lilla dropper. Vi ska se om ni får någon fokus. Den har som en väldigt speciell typ sån här. Man tycker att sånt inte spelar så jävla stor roll. Men det här är en ganska dyr förpackning. Vilket är ganska kul tycker jag, att ett så billigt märke har valt att investera de kronorna tycker jag. Jag blir glad när jag älskar Mika Pekka. Så jag är, allt är inte, alltså jag vill säga att allt är inte bäst liksom. Det är inget sminkmärke som är bäst på allting. Men för prisklassen alltså, så är Mika Pekka en av de absolut bästa märkena på marknaden. Bästa märkena på marknaden. In the priest class. Ja, ni ser ju vad fin. Oj, med den där Hollywood Flawless under också. Otrolig! Okej, basar är på och den är som sagt helt otrolig. Jag la också för övrigt lite Seamlessly High Coverage Serum Concealer. Den gillar jag också ifrån Makeup Max. Nu ska vi då testa. Alltså vi har ju då 2 stycken bronzers. Så jag tänker att vi kör den fulingen, att vi kör en på varje sida. Sen så kommer jag säkert få jämna ut det lite, för jag ska lämna huset idag. Och jag tänkte att vi får väl lämna ut. Jag tror att jag börjar med den här. De här heter alltså Cushion Liquid Bronzer. Och vi ska se helt enkelt. Den ser alltså ut så här. Ni har ju sett den här typen av bronzer överallt i sig. Måste ha ett litet hårspänne. Nej, men så den här typen av bronzer har ni ju säkert sett. Jag kör den här på den här sidan. Och näsan tror jag. Jag måste ju välja en. Så jag kör. Sen kör jag. Jag börjar med näsan. Gud vad den luktar. Det är sött. Jag vet inte om jag någonsin har använt en bronzer som luktar sött. Det kanske är min pensel. Vad har jag haft på den då? Jag kanske har råkat spruta parfym för nära sminkborstarna. Okej, så det var lätt en bländare eller? Okej. Alltså det är faktiskt otroligt tycker jag, att ett så här billigt sminkmärke kan släppa så här bra produkter. Det är faktiskt ganska sjukt vad andra företag tar betalt alltså. Jag förstår att det är så mycket mer som innefattar det, men kolla bara. Ser ni? Sjukt fin bronzer. Okej, den där kommer jag använda mycket. Jag behöver inte, jag kan säga det rakt upp och ner. Once you know, när man har testat hundratals produkter som jag har. Ibland så bara vet du. Den här produkten då är mer av en, har ni testat Pixies bronzer? Så vet ni hur den är. Oh, den här är också, den här kommer inte alls vara lika fin på mig. För den här är väldigt, väldigt röd i tonen. Så den här kommer inte bli lika bra på mig. Men formulan känns väldigt lik den typen av formula. Nu behöver jag någon annan pensel, jag tar den här. Jag vill inte, vad röd jag var, herregud. Den här kommer inte, alltså eftersom den är så ljus så behöver jag ju bara tänka på undertonerna för någon som är så här ljus. För att är du mörkare så spelar det ingen roll vilken underton du har, för då kommer du inte kunna använda den här ändå. Jag vill säga det, att det märks att det är Pixie de har tagit inspirationen för Pixies är också så här röda. Och när man är så här ljus i undertonen som jag är, då är man inte röd i undertonen, då är du rosa om du är åt det liksom spektrat. Och så, med det sagt, formulan, otrolig. Tänk om de hade släppt den här i en lite varmare, ni vet. Ja, den är inte too shabby alltså. Du har ju verkligen någonting som upplevs väldigt kallt på mig och något som upplevs väldigt varmt. Och där är det ju, jag har ju en varmare underton än en kall, så att den här sidan kommer se mer smickrande ut på mig. Men ni får ju givetvis ha er egen åsikt om vad ni tycker är snyggast. Det är ju så, smink är ju preferens när det kommer till båda formerna. Hur lätta som helst att blända ut. Jag tog den här i bronzing time, jag kommer inte ihåg om det fanns fler färger. Så ja. Där har ni bronserna. Superlätt att blända ut. Den här är ju då lite klibbigare men är mycket tunnare och vattnig. Och det här är mer en den här har fan torkat ner helt. Mycket mer klassisk krämbronser liksom. Vi fortsätter på samma spår tycker jag. Vi kör, vad heter det? Krämbronser på den här sidan. Eller vad heter det? Blushet. Den här heter alltså Cushion Liquid Blush och den här är i färgen Guava.
där. Jag vill säga det, kolla här skillnaden på färgen och förpackningen. Förpackningen ser varm ut, innehållet är kallt. I will not like this one. Bara den här sidan jag använder till den, ah, ja. Okej, den här är ett alldeles för låg pigmenterad. För min personliga preferens, jag gillar när någonting är mer pigmenterat. Den bländar ju otroligt lätt och den är väldigt fin. Och det passar ju till min ögonskugga faktiskt, för den är inte iskall, det är inte en Barbie pop pink liksom. Men den är ju inte heller... This will not be my new favorite. Jag tror att bronsen kommer gå hem hos mig helvete mycket. Däremot, det här är blushfull i det här sticket då. Den här formulan på Pixies på typ blush och highlighter är så himla fin. Den här ser dock inte riktigt likadan ut. Ja, vi ska se. Färgen är också mycket mer my vibe så att säga. Lågpigmenterad även här. Nu har jag typ vant mig vid att alla blush som släpps på marknaden är så jävla pigmenterade. Så vill du ha en mer lågpigmenterad blush, då har du definitivt hittat hem nu. Den är mer pigmenterad, sticket, än den flytande. Den här känns det som att de har förlorat pigment på. Den är också väldigt rinnig, det droppar liksom av den här droppen. Och nu har inte jag testat tjej in i blushen, men jag upplever inte att de är så. Vilken sida tycker ni nu då? Jag vill höra sen verkligen vilken sida ni tycker, för nu blev det ju en liten let's go. Okej, vi kör alltså Cushion Liquid Highlighter i Glow Show. På den här sidan. Jag tror att jag tar den här med fingret faktiskt. Nej. Jag har inget puder på ansiktet och ändå så fläckar den så lite. Eller ni vet den, ja kanske inte, jag tar lite till. Varför det här var så? Jag tror alltid att lösningen på att smink inte blir bra, jag bara, jag tar lite till, jag ska berätta en hemlighet för er. Och det är att nästan alltid när det inte blir bra, då har man tagit för mycket produkt. Och min lösning är alltid lik förbannat. Att okej då. Okej, framifrån, jättefin, lystig, och så BAM! Jättefin. Mycket bättre, okej, jag kan säga direkt utav de här tre. Bronzen är bäst, sen kommer highlighten, sist kommer rouget. Men jättefin lyster, otroligt lystrig. Do it, let's do it såklart. Jag läste från upp och ner. Det här är alltså highlighter, och de här sticken är ju också gjorda då. För, den här tror inte jag på. Ja, kanske. Det här tror jag är mer av ett gloss. Ja, det är det. Det här är just, den här kommer vara så fin på kroppen. Men den här kommer stanna klibbig. Det här är en sån ni ska ha på, du vet, så dekolletaget. Eller om ni inte har något annat smink på er. Alltså den är otrolig. Men jag hatar den sån här. Jag som också nu då, mitt hår har blivit lite längre. Nu har jag lockat upp det ganska mycket idag. Men du vet, om man gör så här. Alltså det säger då att det blåser ut och den fastnar. Då kommer den här liksom att fastna på kinden. Du vet, sån här hårstrån kommer fastna och kommer balla. Med det sagt, den här typen av lyster är ju så jävla fint. För så här ser ju, kolla bara. Ni ser vilken olika typer, det här är liksom skimret som gör grejen. Och här är det liksom duet. Så att jag skulle säga, det är den stora skillnaden på du och luminous. Alltså förstår ni, att highlighter är så, det här är mer av ett do-stick. Väldigt lik Kajas do-stick. Väldigt lik alltså, de här är otroligt lika Pixie-formulan. Alltså verkligen. Så jag förstår ju vad det är de har dopat. Och som sagt, gillar man det här kladdiga eller man är väldigt torr, nu är inte jag lika torr på sommaren som jag är på vintern och så, eller i alla fall inte just nu. Och då känner inte jag att jag skulle kunna ha den här lystiga grejen. Men det är ju väldigt väldigt fint. Det tänker jag inte argumentera med. Jag hade en highlighter till. Jävlar vad de hade släppt krämhighlighter. Jag älskar ju krämbronsen i det här formatet. Är ju typ Makeup Makers bästa produkt. Alltså den är så bra. Jag använder den alldeles för lite. Alltså på en nivå. Jag måste skärpa mig. Den är så himla fin. Men här har de alltså släppt en cream highlighter. Väldigt. Jag ska se här om jag kan få någon. Oj, vad pigmenterad. Kolla min näsa. Mer highlighter var verkligen precis vad jag behövde, Margareta. Okej. Den här är lite mer frostig. Den här fanns också. Den här är i färgen High Five. Jag gillar verkligen. Den här formulan på kräm blush gillar jag allra bäst. Den här typen av formula är lite tjockare, lite vaxigare i konsistensen. Och det låter som någonting negativt, men om du bara värmer upp den, då kommer det att vara så fint på huden, för de kommer sitta mycket bättre än de här väldigt oljiga. Den här kommer att bli väldigt glittrig under dagen.
för att när första pigmentlagret ramlar av, då är glittret bara kvar på huden. Och här så kommer den ju, du kommer antingen att bara se greasy ut efter ett tag, om du inte är, som sagt, är väldigt väldigt torr. Och som sagt, den här kommer vara kladdig för alltid. Båda nu vid applikation fantastiskt vackra, alltså så fina. Men jag kan säga direkt att jag föredrar den här formulan. Nej, men Makeup Mecca har en annan setting spray som de har haft innan som heter Stayer. Där är en diacinamidbaserad, ganska heavy duty. Men då har de släppt en ny setting spray i samma förpackning fast i en annan färg, som heter Fresh Start. Och det här är en vitamin C, E, hyaluronic acid och kamomillextrakt. Och jag såg någon på TikTok nu någon gång i somras, jag vet inte alls vem det var, som sa det att de tyckte att den här var så fin, för den var så dewy. Och ni förstår ju, jag behöver ju verkligen mer lyster idag. Men framförallt så vill jag se om... Den är ganska ganska pigmenterad, nu du drar åt pipsvängen. Den är ganska parfymerad. Jag som gillar att dränka mig själv i setting spray gillar en sån här rejäl jävla mist alltså. Annars får man ju hålla på tills barnen är nyfödda liksom. En hel graviditet alltså, 9 månader, det var skämtet. Jag ska bara torka. Ja, vad ska jag säga? Jag vet inte ens om jag kan avgöra om jag blev mer lystrig, för att jag har så mycket lyster i ansiktet nu. Sprayen kändes bra, jag älskar förpackningarna på de här. Det är inget nytt, det är ju samma förpackning som de här. Jag kan inte heller säga om den får så mycket att hålla bättre, men jag kommer fortsätta testa den här, så återkommer jag 100% framöver. Men den kändes bra på ansiktet och den kändes vid första anblick lite parfymig, men det doftar ingenting nu och så jag upplever kanske inte att den var så ändå, utan det kanske bara är de här vitamin C och E och hit och dit som får då vara så. Jag har ju då lite läpp också. Det här är matte lip pencil. Jag köpte chic matte lip pencil. Jag köpte spicy och Serena i Serene. Och jag tänker att jag ska ta Serene, för den är, den andra var lite brunig. Ni kanske vill se en sorts på den. Och låt mig bara komma in i de här jävla pennorna. Okej, så den som jag inte tänkte använda heter då spicy. Och den ser ut, oj vilken fin färg. Den var inte så brun som jag trodde att den skulle vara. På mig så är den ganska neutral faktiskt. Lite rosig typ. Det här är Serene i alla fall. Oj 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 vad fin. Kall rosa. Jag tror att de här ihop hade varit superfint. Det finns säkert en färg för det. Jag bara applicerar den här. Väldigt krämig. Jag trodde att det skulle vara som en stor läpppenna. Men det är snarare som en, ett litet läppstift. Jag gillar såna här typer av läppstift, de är så lätta att applicera. Otroligt bekväm. Det här är ett sånt här läppstift som ser matt ut, eller liksom i alla fall semi-matt, men känns som en kräm. Den här kommer nog slippa slida lite om jag inte har en läpppenna över. Men konsistensen känns jättebra. Väldigt högpigmenterade. Och den här var jättefin. Serene. Jag vet inte vad man säger. Jättefin. Åh, mina tänder såg jättegula ut med den. Då blir det bitch smiley där då. Så här. Nej men fin. Ska jag ta lite av den här. Inte bara tar, jag tar lite av spicy. Så här. I kontörerna. Ja, det blev bättre. Jättefina. Magisk formula, väldigt väldigt pigmenterad. Matt men absolut inte torr. Och den är, torkar inte ner. Utan den kommer fortsätta att inte upplevas torr. Så vill du se matt ut men inte dö av torrhet, this is a good choice. Jag hade också köpt en ny färg ut de här Glossy Lip Oilen. De har släppt en som heter Cloudy. Oop, men jag tror jag skiter i den idag för att jag gillar läppen som den är. Och det matchar bra. Låt mig släppa ner håret och så. Så snackar vi lite. Det är det här jag menar med att det här glossticket liksom, det fastnar håret i. Och jag har också luggen på den sidan. Eller jag har ju typ en halv mitt ben och jag har liksom lite lugg där. Och den liksom hela tiden fastnar, jag redan ballat 15 gånger. Så det kan vi ju säga direkt. Men jätteroliga nya saker ifrån Makeup Mecca. Jag har några stycken saker kvar. En kroppsskimmer typ. Och det här color changing blushet. Det här är alltså ett svart blush som blir rosa på huden. Jag kanske gör en liten TikTok om det, men lämna en kommentar om ni vill se det. Eller en liten short eller vad ni nu vill kalla det. Ett kort format helt enkelt.
Jätteroligt, testa grej från Makeup Mecca. Jag tycker ju så mycket om dem och de är ju så himla bra. Så jag är väldigt glad över mina inköp. Vill ni se mer Makeup Mecca video, glöm inte bort att trycka tummen upp. Lämna gärna en kommentar. Ju mer ni engagerar er på videor som jag gör, desto mer av den typen av video kommer jag göra. Och jag hoppas att ni är taggade, nu börjar sommaren närma sig sitt slut. Och det kommer snart adventskalendrar. Och jag vet att ni är lika taggade som jag. Tack för att ni kikade idag, jag vill jättegärna höra alla era tankar om ni har testat de här produkterna eller vad ni tyckte om dem på mitt ansikte. Så syns vi igen snart. Bra! Mm.